Au cœur de l'Iva. Cette seconde pour la seconde de la même monnaie, le nom de la fille de Tom, pour la même assistante à l'autre Tom, Sébastien Tobier. Oui. Åh, shit! Oj, vilken tur att han inte åker skridskor då. Upp! Snabbt! Det är för sent. Nej, jag får inte riktigt.
2 för den där. Jobba! Åh! Oh! Falken. Lyft. Lyft. Amen. Domaren, hallå. Det är ju inte en hakning så det är inte... Han lägger klubban över, det får du inte. Det var det som satt. Jaha. Jag var i alla fall med på det, tror jag. Efter 4-0-2 så smedde backen ledningen av 2-1. Den här är nummer 10, Samuel Johansson. Assisterad av 16, Jakob Johansson. Och 4-0-2. Åh, domaren, domaren, domaren. Du står ju där. Nu då. Oh, nej. Nej, inte stöd bakom ryggen. Hem! Egen spelare. Stanna! Han stod där. Nej, långa biten. Ja, den då! Den tar du ta på. En bra Ricke! Han tar utvisning. Oj, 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 fan. Ut med pucken! För helvete! Oh. Hey. Bra, Jäger! Ryggen! Jappe! Kolla bakom er! Jag måste tacka tåren där. Bra grabbar! Ryck ut! Oj, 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 domaren! Holding!
Alltså, nej, han verkar helt jävligt. Det var ju ett annat sväng, eller var det? Nej, det var en armlås kallas det. Det är bråttom. Snurrat en fötthållare. Pucken! Han bara byter det här bara! Stäng! Båsdörre! Vad fan ni tar den upp för? Den spelar nog på din. Jag tror att det blir en liten grej nu, Martin. Ja, den är redan grej. Ja. Det kan de gott ta. De har bäddat för det. Nej! Oj, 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 domman. För helvete. Slår han ju ryggen med klubban. Och det var ingen back framför mål. Thank you.
shit. Och så upp med den nu. Så. Ja, men du säger det där. Man har inte varit upp. Fast man. Välkommen till.